Välkommen tillbaka till Skrotgården, där Lelle nyss har blivit inbjuden till någon familj. Så ringde upp honom och frågade, vill du komma över? Och när Lelle kommer dit så är det ingen som är här. Så det är bra, så nu tar Lelle tydligen en liten surfplatta. Nej, jag tycker vi snor någonting istället. Snor någonting från barnrummet här. Den där lilla roboten kan vi ta. Joy! Hur som helst, idag tänkte jag att vi skulle fortsätta med relationen med Bella för att få upp hans den här självständiga grejen. Han ska ju bli gift med en BFA som bästa vän för alltid, kanske? Jag vet inte. Men jag tänkte att Lelle ska gifta sig med Bellas spök. Det är det som är tanken. Men alltså, medan vi själva här hemma, så vi kan väl ta och täppa igen lite rör och sånt som vi brukar göra. Sådär, Lelle, det är bra. Så där gör man. Rören läcker, Lelle fortsätter med nästa grej och sätter igen rören här. Får fan ta och komma hem snart, tycker jag, så de kan stoppa Lelle. Så där du! Trevligt, bra jobbat! Nu sprutar det vatten överallt här. Så jävla home makeover Lelle alltså. Oj, det har kommit hem någon. Det är barnet i familjen som har kommit hem och det är fullt med vatten överallt. Kommer han in i köket nu och blir arg kanske? Nej, skiter i Lelle. Jag tror inte han har märkt Lelle. Men nu har Lelle lyckats sätta igen rören här också. Det är skitbra. Kan vi göra mer buset? Joink! Miaxa. Vad fan är det här? Det finns ingen tupp här längre. Kan vi göra någonting på övervåningen också? Här har vi fler rör vi kan sätta igen. Go Lelle, go Lelle. Där fick du! Försök att bråka med Lelle, den gamla luspudel. Och vad gör man efter att ha täppt igen rör? Jo, man tar ett litet skumbad. Nu badar vi med Lelle. Det var väl mysigt. Vi sitter där i badkaret och badar. Vilka äckla fötter du har, Lelle. Vad hände? Du har ju simhud mellan tårna. Tar vi en lampa? Och då kommer vi på tårna och ingen bryr sig, svämmar över. Och här i köket också, så jävla blött. Lelle har förstört den skiten. Tjena, tjena! Det är mitt namn är Lelle. Det är någon som varit här och förstört igen rören i vårt hem. Vet du vem det kan vara? Jag skulle aldrig göra något sånt. Det vore ju ofullständigt galet. Ofullständigt galet? Menar du fullständigt galet? Kanske. Det är svårt det här med språket. Du är så ful! Du är så ful och du är ful! Ska inte komma här och tro att du är så liten, va? Jag är äldre än vad du är! Men du då? Med dina jävla simfötter. Åh nej, mina simfötsfötter. Jag är avslöjad. Och jag luktar illa. Nej, nu skiter vi det här jävla hemmet, tror jag. Vi kan gå hit sen och ta deras tv om 2 timmar. Vad fan är det här för jävla superforskare? Är det pappa i familjen? Vuxen, Mattias Nyström. Nej, vi sticker hem till Bella. Knackeliknack. Vad gör du, Lelle? Ska du gå och laga mat? Nej, vad fan, tog du chips ur kylen? Nu är du nöjd, va? Jävla chips-tjuv. Kommer hem till honom och skär massa chips. Vakna, Bella. Jag är här nu. Det var sju sköka sju män som skulle åka över havet. Och den ena lät så här. Mortimer kommer att lasa i sängen här. De får väl... Alltså, om han ligger och sover där i och för sig. Nu jäklar, nu flörtar vi. Oj då. Oj, oj, oj. Nu är det kärlek i luften. Ja, då är det dags. Och så här ser det ut när de myspiser. Det är så här vuxna gör, gott folk. Kolla, hennes fötter liksom vikt sig in i knäna. Han såg också skanintofflor. Nu måste vi få upp här, fria. Oh, nice, vi friar. Kära Bella, vill du gifta dig med mig? Oh yeah, det vill jag. Sådär. Åh, oh, jäklar. Nu är de förlovade! I hennes hem, medan Mortimer ligger i andra rum och sover. Så där du, då borde ju kärleken vara på topp. Då är det bara den här gröna som fattas, att få dem att bli mer vänner. Planerat bröllop! Ja, nej men det tar vi på. Det är klart vi ska gifta oss. Det går så fort fram, men vad fan? Nu kör vi. All right, då ska vi planera en social tillställning här. Bröllop! Det blir bra det. Woo! Två krävs de med där, ja. Gäster ska vi ha. Jag skulle gärna vilja att Mr. Fluff var med här. Där, Mr. Fluff, Bobban och Mrs. Fluff. Okej, då ska vi se vart vi ska gifta oss någonstans då. I parken vore fint, va? Ett fint bröllop vore väl här, Magnoliafälten. Det är trevligt här, tror jag.
Nu har vi fått lite uppdrag. Huvudmål är att gifta sig. Man måste inte använda ett bröllopsvalv, men det är inget bröllop om ni inte gängar er. Vi ska prata med gäster i 2 timmar och få gäster att titta på ceremonin och ta drinkar. Easy as pie. Nu har ju Bella tagit på sig sin bästa bröllopsklänning, så nu måste vi också ta på oss finkläder för att gifta oss. Så vi ska se vad vi har. Vi har den här som är väldigt lockande. Vi har också tomtdräkten. Det här fina tipset. Den kan vi gifta sig, det blir bra. Alltså det som är ännu roligare, det är om man gifter sig i det här. Det blir bra. Nu är han redo att gifta sig här. Och då har jag faktiskt ett alternativ. Gift dig med Bella, gift dig här och nu. Så nu har vi ändå, vi har gästerna här. Så om vi ropar hit Bella. Dags att gifta sig Bella med denna man. Var är prästen då? Figuna! Så, då var de gifta! De har kommit överens med det här. Vilken vacker ceremoni! Bella utbyter sina äktenskapslöften med Lelle! Och där fick han ringen! Oh jäklar, nu kör vi! Yay! Det är klart så! Huvudmål gifte sig! Vilket antiklimax, det var ingen som var där! Ja, finns det en bröllopstårta någonstans eller? Men fan står du och trampar i skit? Det är ju fan mitt bröllop! Bella ska gå och lägga sig tydligen. Vi får väcka Bella och så får vi hänga lite. Det är ändå vår bröllopsnatt nu. Då ska vi inte sova. Vakna nu! Bella! Fan! Det var du! Nej, det var inte jag! Bella, lyssna på det här! Den du! Yeah. Du visste vem du gifte dig med när du gifte dig med mig. Ska vi gå och sova nu? Bella, jag älskar dig. All right, vi ska hitta den jävla tårta här i alla fall. Det står att man ska ta första biten på tårtan. Men jag ser ingen tårta. Men vad gör du egentligen, Bob? Du älskar verkligen att stampa jävla skitgrejer hela tiden. Hör du, kocken? Vad fan gör du? Skiter på min mat? Nej. Så går det till, eller? Klockan är fan 7 på morgonen. Så jag tror att gästerna vill ha kvar. Vi skiter i den här festen. Så drar vi hem. Grattis till ditt nya giftermål. Vill ni flytta ihop nu? Nej, det vill vi inte göra. Men jag ser nu här att den här har inte fyllts i. Blir gift med BFA. Så det är något helt annat då. Då får jag väl skaffa en ny partner sen. Vi får väl vara ihop med Bella i tag. Och sen får vi skilja oss. Och så får vi hitta en ny partner. Men nu tänkte jag att vi skulle gå på en liten promenad här med Scoob, vart han nu tog vägen. Så vi går iväg i våra snygga simbyxor och så går på en promenad. Den lilla springturen med den här fula hunden, det gjorde gott tror jag för hela familjen. Och jag fick ett sms från Liemannen som säger grattis här till giftermålet med Bella. Jag hoppas att ni två blir lyckliga ihop. Ja, det kommer vi nog bli. Vad vill du göra här då? Kyss Bella. Ja, i nästa avsnitt kanske. För även om det här blir lite kortare så måste jag tyvärr avsluta nu. Då har så står du håller på med han. Jaha, du har boll där. Jag fattar inte riktigt vad du håller på med. Tack för att ni har kollat på Skrotgården. Återkom gärna nästa måndag då det blir mer med fula Lelle och hans fula rumpa och fula hund och fula haka och allt det där. Vi ses! Hej då!